Hallå! Här håller jag på och monterat listerna till takluckan. Kan jag ju meddela att det inte är så lätt att göra. Det är trångt och jäkligt, och de här så kallade nya som man sätter i dagsläget, de är inte riktigt anpassade som de gamla var. De är mycket, mycket tjockare och jävligare att få dit. Men strunt i det, det var inte det vi skulle prata om idag. Jag ville bara tacka för, ja, vad vill jag tacka för egentligen? Nej, men det är sjukt roligt vilken respons den förra videon gav. Mycket kommentarer och roliga kommentarer och trevliga kommentarer, och tack så jättemycket. Och som jag hade nog kunnat tänkt mig långt över 500 prenumeranter med. Det är ju riktigt skoj faktiskt. Så jag tänkte faktiskt ha som tack en liten giveaway. Och vi kör det lite på ett annat sätt som många andra kanske brukar göra, att de ska uppnå så många prenumeranter och sen ska de ha en giveaway. Jag gör det istället att för att vi uppnått detta så är det som ett tack. Och ja, ni håller väl i grejerna, så kan ni väl berätta lite vad det är. Ja, det här är vad var det? Balanskontroll, en original Volvo. Precis, kan visa det. Den. Och vad hade vi? Och den har man här. Men det var... Och då för att kunna vinna giveaway, då måste ni prenumerera, likea och sen kommentera vilken av de här två. Och då klart de här 4 av dem. Ja, precis, det är bra att säga. Det är 4 stycken, det är ett set alltså till fälgarna. Så får ni kommentera vilken av de här 2 ni vill ha, så kommer vi kolla igenom sen. Ja, i kommentarerna alltså skriver ni. Och det är de här DBS centrummärkena, som sagt, det är ju inte original som folk tror det. Men det är sådana som sitter på mina BBS. Och jag tror även att de passar till typ Dare-fälgar och andra också. Jag vet inte vad måtten är. Kan jag få en tumstock till i första lådan? Här. Så kan jag mäta dem. Ja, så kan folk, kanske det kan ju vara bra. Jag får låna den. Ska vi se vad det är för. Jag vill låna den. Ungefär, så folk vet. Jag tror de är 70 cirkus. 70 är de. Och som sagt, skriv i kommentarerna vilka ni helst vill ha. Om det är de här, eller om det är balanskontrollen, det är Volvo original. Språng nytt. Om man vill vinna det, så tar vi med det. Antingen, jag vet inte riktigt hur vi ska göra, om det blir i nästa video. Eller om vi kanske till och med livesänder och dra en vinnare. Det får vi se hur vi gör. Och ja, som jag sa förut, ni behöver likea, prenumerera och kommentera vilken. Ja, precis. Så är det. Och den här bilen, nu är det som så att det har inte varit så mycket mer med den här, och det är av anledningen att jag skickade iväg mycket som skulle till eluxering, guldeluxering, och jag fick tillbaka det alltihopa. Men det var inte riktigt som jag hade trott, så att jag har fått lämna iväg det igen. Så nu blir det inget ihoplock. Fortfarande så står jag och väntar. Plock. Så jag gör. Men tids nog kommer det, och då tänkte jag att då ska det bli lite mer tills dess. Men ja, som sagt, tack ska ni ha så länge, så hörs vi igen på återseende.